Då säger vi hjärtligt välkomna! Sparpodden, en ett avsnitt. Jag och Frida gästas idag av Ola Lauritsson. Välkommen hit! Stort tack! Kul att vara här. Ja. Många känner säkert igen dig som GI-Ola. Men startad där av många hälsobolag. Mm. Bland annat GI-boxen och lite andra. Investerare, mm. långt förflutet inom organisationen Aktiespararna och Unga aktiesparare. Och vi ska prata både entreprenörskap och investeringar i det här avsnittet är tanken. Men missar jag någonting? Författare eh, också. Ett gäng böcker eh, har du hunnit med under den här tiden. Både investeringsrelaterade men också en hel del hälsorelaterade. Mm. Och vi konstaterade precis här innan, lite skönlitterärt däremellan också. En, en. En jag kände när man går på den här bokmässan i Göteborg som är en gång per år för att komma riktigt i finrummet så ska man ju ha skrivit någon skönlitterär bok. Var det därför du gjorde det? Då tänkte jag att jag måste ja. testa. För det var så många fackböcker nämligen ja. och då ville jag ju bli inbjuden till mm. de fina cocktailpartierna där. <laughs> Har du lyckats då? Har du fått inbjudningar? <laughs> <igen? laughs> ja, det kom några fler efter det. Okej, okay. ja, men vad bra. Men... Uh... Ungefär 20-22 mm. böcker mm. i dagsläget har du hunnit med att skriva och är ganska aktuell. Har i år författat en pensionsbok. Vi har den här framför oss. Bli miljonär som pensionär. Och Av en slump så råkar den vara orange. Ja, och Vi sa ju med ett typsnitt ja. som man kanske känner igen dessutom. Ja, ja men precis. Från orange och Ja, Ja. ja. Men smidigt, och jag tänker att vi ska prata kanske lite pension senare. Uh, och Sen har du ju även författat lite investeringsrelaterade böcker. Mm. Det är så jag kommer i kontakt med dig, via investeringsvärlden. Jag tänker att det kan vara lite kul för lyssnarna att vi backar tillbaka bandet lite och landar någonstans 90-tal. Där du äntrar dels unga aktiesparare och blir en entreprenör och, och framförallt börjar investera på börsen. Berätta, gärna lite så här. När, när fick du upp intresset för aktier och när började du handla med aktier? Om jag ska gå riktigt långt tillbaka så har jag haft det sedan barnsben. Egentligen. Min morfar var passionerad. Han satt med kollegieblock och gjorde grafer och skrev in aktiekurser så att jag fick sitta på hans knä och följa det. Jag tyckte det var omåttligt spännande. Och sen var jag väl på något vis lite lillgammal av mig så att jag och en klasskamrat i, i lågstadiet var det faktiskt. Låter inte klokt, Vi startade ett litet lotsas aktiebolag som hette AB Burken. Då var vi nio år gamla. Ah. Och denna affärsidén var väldigt enkel. Det var att vi skulle organisera kvarterets alla ungar och samla ihop pantburkar och, och glasflaskor då, som precis hade kommit till stånd och att man fick, fick pant för det här. Eh, så det gjorde vi, eh, men vi insåg ju ganska snabbt att det var ingen oerhört lukrativ affär. Eh, och då kom vi på att om vi gjorde ett, ett aktiebolag av den. så kunde vi, hade vi läst, kunde man trycka upp aktier, man kunde göra nyemission. Och då passade vi på att sälja aktier till eh, kvarterets alla grannar inklusive lågstadielärare Emma Bengtsson, eh, när vi samlade ihop de här böckerna och, och plötsligt hade vi emitterat eh, aktier för en otrolig summa av 800 kronor. Tror jag. Wow! Så det var stort för två små killar. Ja. Och vi tog det på riktigt allvar, så vi tryckte upp fina aktiebrev. Och det var bundna aktier och fria aktier, som det hette på den tiden. Och det var A-aktier och B-aktier, och de hade lite olika värden och förutsättningar. Och vi hade bolagsstämmor och vi investerade då denna förmögenhet i riktiga aktier på ett, i ett bolag som hette Aritmos, på den tiden, i Skåne. Ja. Relaterat. Och som de allra flesta bolagen på den tiden, det var ju glada 80-talet då, så var det en kursraket. Så det här blev en väldigt bra investering för alla aktieägare i AB Burken. Vilken historia! Ja, verkligen! Men jag måste ju ändå någonstans, så här, nio år gammal, förstod ni vad ni höll på med? Kanske inte riktigt, men, men det var mycket roligare än att bara samla de här burkarna. Så var det. Men eh, ni lyckades ändå registrera och emittera och börja handla aktier på ah, det, egen hand? Det, det var ju ett loss, Själva AB Böcken var ett låtsasbolag. Ja, ja, ja. eh, men det gjorde vi, fick vi säkert hjälp att göra själva investeringen i de riktiga aktierna. Ah. Men, men där någonstans, som svar på ah. frågan, där föddes <laughs> intresset. Lite överdrivet kan man ju ja. tycka och lite gammalt. men det har funnits med mig sedan dess. Men då fick du en fantastiskt positiv start i och med att det här bolaget steg i värde. Mm. Uh, lyckades ni sälja av sen i, i god tid? Jag känner inte till bolaget idag. Nej, nej det var ju länge sedan. Nej, men vi gjorde det och ja. sen fick alla då utdelning. Så att okay, Man fick bra. utdelning och de som hade sina aktier kunde lösa in dem Det ja. skulle gå rätt till allting. Var det morfar som hjälpte till? Ja, morf Eller? Morfar var där. Ja. <laughs> ja, så var det. Ja. Nej, men det var jättekul, men det är ju det är en anekdot. Lite, ja. lite tramsigt kan man tycka. Men, men det var väl ändå startskottet för det som, som blev då Unga aktiesparare där jag var med och startade en lokalavdelning i Helsingborg. Och när jag flyttade upp till Stockholm ett antal år senare så fortsatte jag det och blev så småningom ordförande i den här ungdomsorganisationen mm. som eh, finns kvar. Ja. Och det här var ju under 90-talet, under en tid då mm. även aktier växte otroligt mycket i popularitet. Mm. Så vad minns du av den tiden? Och, och hur, mm. liksom, det var ju en, ett enormt intresse i, liksom, av aktier och aktiehandel. Och internet kom och alla skulle börja investera på börsen. Det, det var ju på mångt och mycket inte ett nyktert sätt att se på det i många lägen. Uh, men hur, hur upplevde du den tiden? För mig började det ju ändå med, med 80-talskraschen 87 som var förödande för många. Det är ju väldigt länge sedan nu. Sen kom ju 90-talskraschen som var den besvärligaste för alla. Det var precis då jag flyttade till Stockholm och började plugga. 92-93. Eh, ja, man. precis. Och det var en riktigt stökig period för de som minst det. Det är ju inte så många som gör det längre. Men, men, men jag som då jag blir så gammal gör, gör ju det. Eh, och det är någonstans på att ha med sig bagaget. Ja. För sen kom 90-talsyran och eh, it-bubblan om jag får kalla det eller dotcom eh, dot historien som jag i allra högsta grad var delaktig i då. För med det här intresset som jag hade sen långt tillbaka så kände jag att med internets hjälp så kunde man gå ett steg längre just när det gällde nya missioner, börsintroduktioner. Så jag startade eh, efter plugget, istället för att gå den vanliga vägen och bli, bli inom bank och finans och konsulting som de flesta av mina kurskamrater gjorde, så startade jag ett företag som höll på just med det som heter EPO.com. Det var lite finurligt tyckte jag då. Det var en liten ordlek på IPO, ja. börsintroduktion då, på, på amerikanska. Så det här står för Electronic Public Offerings. Offrings. idén var att knyta samman Europas alla privatsparare, retail-investerare, eh, genom ett knapptryck eh, så att man kunde skicka ut information, man kunde teckna sig online. Eh, hela systemet skulle eh, automatiseras. Det här var ju fintech, mm. innan fintech-ordet mm. var uppfunnet mm. kan man säga. Eh, och startade väl ungefär samtidigt med, med Nordnet och, och, och mm. Avanza och flera andra. Och innan dess så var hela den här processen manuell. Man skickade ut prospekt. Det skulle fyllas i. Det skulle skickas in. Det fanns till och med checkar på den tiden. och Det skulle fördelas och sen skulle clearing of settlement göra Det var en enormt dyr och lång och besvärlig process. Så med det här systemet så kunde man underlätta hela proceduren avsevärt. Och inte bara i ett land. Utan min vision var att nå miljontals investerare mm. genom ett knapptryck. Aha, det mm. låter som en briljant affärsidé som var verkligen definierande för den tiden. Mm. för Hur gick det sen? Nej, det var ju otroligt många ja. det var börsintroduktioner. En och det var också, alla visste att om man fick tilldelning med emissionerna så gick det ofta upp 10, 20, 30, 40 procent första dagarna. Så att det var en, eh, folk vallfärdade och verkligen eh, stod på kö för att komma in och, och vårt system växte explosionshårt. Och det höll på så fram till eh, mars 2000. Just det. För då vände det. Ja. Mm. Och det gick snabbt. Mm. Och Det var då dot com bubblan brast, mm. kan man väl säga i någon bemärkelse. Kanske inte över natten, men mm. eh, över några veckor eller månader i alla fall. Ja. <clears throat> Och hade det varit väldigt många som stod i dörren för att göra börsintroduktioner tidigare så var de plötsligt borta. Och alla de investerare som hade stått i kö för att mm. få tilldelning var också som bortblåsta. Och det här drabbade oss enormt hårt. Mm. Och vi hade kontor eh, i fem länder och, och ganska stor organisation. Och, dyra konsultorganisationer eh, som hjälpte oss att bygga upp de här systemen mot bankerna och mycket annat. Så vi hamnar ju själva i en likvi likviditetsknipa eh, kan man säga. Och den lyckliga stjärnan eller lyckliga tillfälligheten i det här fallet var att vi var uppvaktade av ett brittiskt bolag med det fantasifulla namnet E.O. istället för E.P.O. Alltså det var en karbonkopia av min <laughs> egen verksamhet. Men de ville då köpa mitt bolag och gjorde det också så småningom. De prutade hårt för vi var lite trängda. Men under hösten 2000 så gick den här affären igenom mm. till slut. Vad skulle du säga då att du klarade dig? Lite grann, eller hur hårt slog det här mot dig privatekonomiskt? Eh... Jag klarade mig så vidare att vi fick ju betalt och fick ganska bra betalt mm. men i en bunt aktier, som ofta gjordes på den tiden. Mm. istället Det var inte så att vi fick ett kuvert med, med kontantuppsäs nice. eller en insättning eh, på mitt bankkonto utan jag blev då delägare till då en inflaterad kurs i det andra bolaget. Mm. Så att på pappret under en kort tid så var jag väldigt förmögen. <laughs> men ganska snart ja. därefter så sjönk det ihop som en mm. soufflé. Ungefär då. Um, så att jag, jag hade allt och förlorade allt kan man säga. Men jag förlorade inte mer. Och Det är viktigt och vad jag menar med det, det är att många som var med i den, under den här resan och gjorde liknande affär. för att man handlade ju ofta med, med aktier och fick betalt i aktier. Enligt Skatteverkets sätt att se på det så gjorde man ju då en realiserad vinst och skulle betala skatt för det även om man inte fick några pengar. Och, och i, I många fall Så drabbades man ju väldigt hårt av det mm. Därför det fanns ingenting att betala med. Eh, nu hade vi registrerat det här bolaget i England istället. Och det var det som i någon bemärkelse räddade mig från, från den mm. obehagliga situationen. Mm. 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 Okay. Så att det var en otroligt spännande eh, tid mm. och väldigt turbulent. Det var en hysterisk period faktiskt. Jag startade 98. Vi hade ett värde på en halv miljard ungefär. Då det kom till med ett kontantbud. Inte riktat mot mig men några andra då som vi köper ut mindre aktieägare. Eh, och det var 50-tal eh, anställda i fem länder. Så det, det var en ganska stor apparat. Mm. Eh, och Sen så var det ju den besvärliga tiden. Och Jag var ju inte så värst gammal heller. Jag, jag, jag minns knappt hur gammal jag var. 24, 25 när jag startade det här. Eh, så att det var ju otroligt stress, stressig och, och besvärlig tid dessutom. Eh, gråter jag över att jag aldrig fick några pengar för det? Nej, jag kan inte säga att jag gör det riktigt. För det var aldrig riktigt mina pengar. Från början Det var ju lite låtsaspengar i någon bemärkelse. Men förstod du det där och då? En halv miljard i värdering. Det var ju, liksom misstolka mig rätt, men orimligt mycket och det var ju det som var den tiden. Jag trodde det skulle bli mycket mer. Mm. Alltså, alltså, så hjärntvättad så ja. var man ju då. Ja. Och inte bara jag, utan det var ju stora investerare i det här med ja. Bank Boston och Marshall Ways och Catalyst och LVMH, franska lyxkonglomeratet mm. och um, IKEA-sfären och flera andra. Vilka alltså, var kunniga och experter på, på värdering och mycket annat. som som i likhet med mig själv då, trodde att det här var bara början på något jättestort. Ja. Men eh, har du någon gång känt att Åh, Jädra vad jag kom ur det där lyckosamt? För som du sa, det hade lika väl kunnat drabba dig väldigt mycket mer hårt. Eh, och, och vad är liksom lärdomarna som du tar med dig efter det där och som har definierat hur du har, sen, har både agerat som entreprenör och investerare? Nej, men det är flera Den ena och kanske mest uppenbara är likviditetssidan av det, balansräkningen. Alltså det finns så många företag och entreprenörer inte minst som råkat illa ut. Inte för att affärsidén, viljan och energin är fel utan för att likviditeten har varit besvärlig. Och man hamnar ofta i diskussioner med investerare och riskkapitalbolag som drar ut på tiden och i många fall inte blir av och då är man trängd i törn med, med byxorna nere. Så det är kanske en av de viktigaste lärdomarna i det fallet. Mm. En annan är väl också att försöka sätta det i relation. Alltså, det var ju en helt uppskruvad mm. värdering i mitt fall och jag var ju bara ett exempel av många andra som var ännu <laughs> mer galna. Mm. Bodot kom och det var ju Fanfab och allt vad de hette då. Och jag har ju blivit då lite grann, om vi kanske kommer till det senare, lite grann mer av en tråkig värdeinvesterare. Då, förstår vad man köper och vad man får för pengarna och kunna räkna på det. Jag undviker förhoppningsbolag själv i mina portföljer till största delen. Mm. Eh, så, så jag blev väl li, li, lite, lite luttrad ja. eh, mm. på, det, på det sättet. Så, upplever du, om du bara drar paralleller till senaste årens börsukom, upplever du för Som vi konstaterade tidigare så är det ju många som är på börsen nu som inte var med om den här tiden. Mm. Alltså, upplever du att det finns en avsaknad av eh, att man är luttrad? Mm, ja, nej, men det, det, absolut. Det är uppskruvade värderingar i många fall. Ja. Eh, och orealistiska värderingar mm. i många fall, tycker jag. Eh, och Det räcker ju att gå till kända svenska musikstreamingbolag och annat. Där är liksom, otroligt svårt att räkna hem det. Mm. Sen kan det vara fel, för man kan hitta andra affärsmöjligheter och intäktskällor framöver. Men utifrån vad jag vet i alla fall mm. så är det helt omöjlig kalkyl. Mm. Så Techsektorn, uh, tar de här stora bolagen, både Spotify eller Tesla, mm. det är ju bolag som bränner pengar. Mm. Fortfarande bränner pengar. Mm. Skillnaden idag versus då är väl att de också har en enorm kundbas. Ja. Och inte bara en kundbas, de har också intäkter. Ja. Alltså på, mm. på, I den förra bubblan, om jag får uttrycka mig så, yeah. eh, så fanns det ju inte intäkter heller. Mm. Hela den Nej. översta raden saknades. <står> alltså, så, så det är ju en stor skillnad, ska man komma ihåg. Just det, så problemet här egentligen är väl kanske kostnader, Just snarare, i idag då i de här ja. stora, typ Spotify och så. Men, eh... Men, och där är ju argumentet från deras sida, för nu är det inte bara Spotify utan det är ju ta Amazon, sådana storbolag också, handlas ju till enorma värderingar. De bränner ju mycket kostnader för att de vet att nu är pengar billiga. Mm. Mm. att Vi vill ha world dominance mm. innan vi blir... Fokus på tillväxt. Ja. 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 Och, det, och jag menar, Den strategin kan ju mycket väl vara rätt. Men, ja. men, vad personen. jag lärde mig, eller vad, när jag blev rispad i kanten, det var, det var liksom hela, hela den svängen som jag gick igenom och, och därför passar inte det mig. Men jag men säger inte när, när jag när att du... det är fel. Och många, de flesta stora förmögenheterna skapas ju på det sättet. Det är inte genom att uh, få 10-15 avkastning per år, som jag gillar. Uh, utan det är något mm. mycket, mycket, mycket mer. Då. Ja, men så när du möter unga investerare. Mm. Du, det jag menar är, så här, upplever du att det här perspektivet saknas lite grann? Hur det kan gå? Alltså, mm. att man är lite historielös på det. Nej, men jag tror det. och Många och jag går runt på olika chattforum och annat. Det ska vara snabba pengar och in och ut och trades. Mm. Utan någon större förståelse över vad bolaget håller på med eller vad det är värderat till. Mm. Och just skillnaden mellan värde och pris är ju otroligt viktig. Och, och vad är börsvärdet? Kan man Finns någon sans bakom värderingen? Mm. Sådana saker tycker jag ofta tappas bort mm. i de här snabba klippen. Mm. Mm. Ja, jag gillar med att du är så övertygad. Eller så här, du lärde dig en läxa där och då och det har definierat din strategi. Uh, och Jag gillar den approachen att uh, så här, det kan fungera också med de här tillväxtbolagen men det är inte så jag investerar. Mm. Uh, det är en otroligt bra insikt och jag hoppas att fler kommer till den oavsett vilken strategi de väljer, utan att de väljer en strategi och sen konsekvent håller sig till det. det. Det är jag övertygad om i alla fall, är ett vinnande koncept framöver. Mm. Uh, att, att vara tydlig med sig själv. Vad är det för typ av aktier jag letar efter? Mm. Eller om man nu vill vara en entreprenör, att det är det här sättet jag driver bolag på. Nej men så är det. Men tittar vi bara på börsen med vad är det, 800 noterade bolag, det är omöjligt att följa alla. Ja. Och ska man kunna ringa in sina intressesfärer så är det också viktigt att ställa sig frågan vad, vad ska jag exkludera? Mm. Och det är en väldigt enkel fråga, men väldigt få ställer sig den. Mm. Och I mitt fall så tar jag bort de flesta förhoppningsbolag eh, och råvarubolag begriper jag mig inte heller på. dem. Mm. De är svåra att räkna på. Jag också. tycker det är, det är en variabel till mm. <laughs> i den, ja, den ganska knepiga ekvationen. Ja. Då. Mm. Så, så det väljer jag också bort. Då. Plötsligt har jag begränsat mig till mm. kanske halva mängden och det är mycket nog. Men när du Absolut. säger förhoppningsbolag, vad menar du då? Är det, det måste finnas... Som inte ger vinst, eller? Jag vill se intäkter. Okej, okay. intäkter. Du kan fortfarande bränna liksom, kostnader ja. och gå med förlust? Ja, möjligen. Men, ja. Helst ska du även gå med vinst då, för mig. Ja. Ah, Okej. Okay. Mm. Ja. Tråkiga bolag? <laughs> ja. Nej, det är inte tråkiga bolag. Men... men, Nej, ja. men de, de taktar ju på. Jag, ja, förhoppningsvis jag menar är tråkiga så. bolag i positiv bemärkelse. <laughs> det ger de här 10-15 procenten per år. Och de kan ge mycket mer också, ska vi väl Absolut. komma ihåg. Då. Men, men det, det, det är inte de, de allra tväraste kasten. I alla ja. fall. Och man ska ju komma ihåg att det är de bolagen utan intäkter och vinst som också kraschar mm. eh, obönhörligt ja. hårt mm. om det blir en sättning på marknaden. Mm. Mm. Vad är det du tittar efter? Då? Alltså, är utdelningsnivå ja. viktigt för dig? Och att det finns en tillväxt i utdelningen? Alltså, om det det vi pratar om min placeringstrategi ja. då. <laughs> så, så har jag egentligen en, en, portfölj, en strategi med tre portföljer som jag jobbar efter. Mm. Eh, och, och Det är det som jag skriver om i min bok eller mina böcker. också då. Det, och Det är väldigt enkelt, men det är så jag jobbar. och Det passar väldigt många. Den första är väldigt enkel. Det är en, med en indexkramar-variant med ett månatligt sparande. Sätta av en, några hundralappar eller en tusenlapp, eller så mycket man mäktar med mm. i en, eh, en indexfond med ambitionen att, att, att klara index, varken mer eller mindre. Och där är de två viktiga bitarna. Det är att hitta en fond med låga eller inga avgifter. Eh, och att ha en månatlig överföring så att man liksom kan snitta ner sig. Och man tar bort viss konsumtion för att kunna investera det istället. Och, och, ja, vi vet alla den mm. enkla strategin. Men den visar ju sig vara väldigt effektiv mm. också. Och följer man bara den så slår man faktiskt 70-80% av alla som investerar i fonder och mm. aktier. Mm. Och det ska man komma ihåg. Mm. För många så räcker den enkla strategin extremt långt. Ja. Tycker man som jag då att man vill gå något steg längre så har jag min andra portfölj som jag kallar sedelpressen. Eh, att bli en kupongjägare och det är den jag brukar få mest frågor om och kanske också tycker det är roligast och faktiskt har min största andel i. Och där tittar jag på direktavkastning. Vilken avkastning man kan få då, utdelning i förhållande till kursen och stabilitet i bolagen. Så där är utgångspunkten kassaflödet i utdelningarna som kommer som ett sätt att som försörja mig själv som egen mm. företagare. Så är det ett ganska smart sätt om man lägger in kapitalförsäkring eller ISK. Det är svårt att, att jämföra det med lön. Det här är i någon bemärkelse, man så inte säga det, men lite skattesubventionerat mot inkomst och tjänst. <laughs> ska jag ska kanske inte ta med det här. Jag vet inte. Jo, det är ju så. Och, eh, det, det, Men det är ju hela poängen med både KF och ISK, att det ska vara låga skatter mm. för att man vill subventionera sparande. Mm. Sen är det en trevlig bieffekt att man också kan få ut de här utdelningarna. Så där tittar jag på en portfölj som ger en 6-7% i avkastning varje år oh. och då så ser jag eventuell kursuppgång som en bonus på det. Ah. Okay. Och Vad är viktigast? Är den höga hög utdelningsnivå här och nu men att tillväxten i bolaget kanske är Se sådär, eller är det att det är en ganska hög tillväxt i bolaget och du tror på en, en utdelningstillväxt? Så att säga, det är båda och. Jag gör en mix av de två bitarna. Ja. Um, så att dels tittar jag på utdelning här och nu och ställer det i relation till vinsten på aktier bara som någon form av sundhetskontroll. Att man inte delar ut mer än vad man tjänar i alla fall för tillfället. Mm. Så Det är bara som en quality check på något sätt. Ja. Och Sen letar jag efter bolag som, som har varit duktiga och har en konsekvent utdelningstillväxt. Ja. Och Då är ofta utdelningen och direktavkastningen just nu något lägre mm. men kommer förhoppningsvis eh, att växa till sig och då mm. matcha in i den här portföljen. Kan du nämna några exempel? Ja, jag, som, som exempel, dels har jag en del preferensaktier i den här portföljen. Jag har vissa obligationer i den här. Om man har en lite, lite större portfölj kan man jobba med det. Och Sen så har jag vissa banker då, som är väldigt lågt värderade i förhållande till utdelningen. Mm. Väldigt hög direktavkastning nu. Ja, extremt. Nordea 9 typ. Ja, över, tio, över både 10. Både Swedbank och Nordea. Mm. Men där finns ju också en risk bedömer jag i alla fall att så här, vi vet ännu inte vad konsekvenserna blir. Sen kanske man inte behöver sänka eller slopa utdelningen. Men de är ju väldigt det finns ju en risk. Det finns ju en risk i alla fall. Tittar man på Nordea just så är de ju uppe nästan på, på ja. 95 av, av, av vinsten som de delar ut mm. och då kan man känna att det är kanske inte är hållbart. Mm. Men nu är direktavkastningen så hög så att även om de skulle sänka den 30 så är den fortfarande mm. väldigt hög. Ja. Mm. Sen tittar jag, har jag haft en del fastighetsbolag som har vuxit till sig. Vissa industribolag som också har vuxit till sig. Mm. Där industribolag Direktavkastningen kanske låg på 3 tidigare, men nu är jag, i, i mina ingångsvärden är uppe på 7-8 Och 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 till och med mm. mycket mer då. Och Du nämnde 6-7 Det är där någonstans du vill, där vill, ha, jag, ha, där vill mm. jag ha det. Mm. Uh, och I mitt fall, och det rekommenderar jag med försiktighet då. Men, men då har jag valt en portfölj som är så pass bred och balanserad Tycker jag själv, mellan olika branscher att jag har kunnat belåna den också, så att få en turboeffekt. Så att ja. de 6-7 procenten dubblas då i, i avkastning kan man säga på, på equity. Och så du menar att du jobbar typ med 50 procent belåning? Eller hur mycket belåning vågar du jobba med? Just, just i den portföljen har jag 50 procent. Ah, okay. ja. mm. Men då är koncentrerat i det koncentrerat till den delen av helheten? Enbart den ja. portföljen. Ska jag säga. Ja, men det är bra, det är mm. sunt. Mm. Så att i det stora sammanhanget så är det betydligt mindre. Ja. Mm. Och då är man ju nyfiken på vad den tredje delen Den tredje då avslutningsvis. Det är spetsen på pyramiden eller raketen som jag kallar bli stockpicker. Hitta guldkornen ja. till, i, i din portfölj och där är det ju mer då fokus på att hitta tillväxtbolagen. Nu vänder vi, eh, skiftar vi fokus så, så då är det kursuppgången i, i aktien som är det primära. Mm. Tidigare var det kassaflödena från mm. bolaget. Nu är det, ska vi hitta kursraketerna här då, i någon bemärkelse. Och det är ju den svåraste delen eh, i allra högsta grad. I de två första, och framförallt den första, är, är helt passivt. Eh administrerad. Den andra gäller att hitta, lägga ner lite mer tid för att hitta sin portfölj. Men i övrigt är det också en relativt passiv portfölj. I den tredje gäller det att vara mer på, på alerten naturligtvis. Även om jag är allt annat än daytrader. Men det kräver mer engagemang för att hitta de här. Och då kommer just fråget kring vilka är de här bolagen som vi ska investera i? Vad är skillnaden mellan pris och värde? Ett bra bolag behöver ju inte vara ett bra bolag att investera i just nu. Eh, det, det är ju lätt att eh, gå fel där. Bara för, för att många. priset är för högt? Ja, ja. Alltså, det är för uppskruvade för förväntningar. Men är det, är det rätt att anta då att det är tillväxtbolag du letar och inte förhoppningsbolag? Ja, och, så det är med tillväxtbolagen. Och vad är det som definierar dem då? Ja, om tar, vi tar ett exempel. Någon nischbank ja. till exempel, som, ja. jag, som jag gillar. TF Bank är ett bolag som, ja. som heter... Ett om, Boråsbaserat. Som, ja, lite ja. Ur, ur, ursprung därifrån. Ja. Ja, det ursprung ja, Som har en tillväxt på 20-30 per år. Mm. Eh, fantastiskt. Eh, och otroligt lönsamma. Eh, väldigt hög avkastning på eget kapital. Eh, också, hygglig direktavkastning men skulle också kunna platsa in i en, mm. en utdelningsportfölj så småningom. Om de ger 3 idag så tror jag att den kommer att öka mm. successivt. Mm. Eh, så det är ett exempel på, på tillväxtbolag då som, som jag gillar. Vilka ja. branscher är det här som du tittar på? Nej, men det är alla möjliga branscher. Ja, eh. Men om du har något särskilt just nu som blir lite extra fokus? Där du, där du främst hittar det här? Så eh, tidigare har det varit mycket fastighetsbolagen mm. som ju fortsatt har gått otroligt bra. Då med mm att från Fabg och, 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 och Norrlandsbaserade fastighetsbolag mm. och lite annat. Nischbankerna gillar jag, som sagt. Mm. Sen så har jag... Jag har faktiskt något förhoppningsbolag också, ska jag säga. <laughs> I, den, I den här portföljen. Ja. Ja, jag var tvungen att erkänna det här nu. Eh, och Sen har jag eh, vissa, no, några bolag som har roll-up strategi. De, man investerar i, i andra bolag och köper till lite lägre multiplar. Hux mm. flux är de högre värderade bara för att de kommer in i ett annat sammanhang. I det här fallet så, så tänker jag på något som heter Green Landscaping som ah, okay, ja. har kontrakt för eh, markunderhåll och parkarbete mm. i kommunen. En otroligt eh, fragmenterad branscher över hela landet. Mm. Men där man nu samlar styrkorna och konsoliderar den. Mm. Och Det tror jag är en mm. bra affär. Mm. Men vad är din känsla kring, om vi tar då tillväxtaktier och så tar vi gamingsektorn. Den har ju kantats av väldigt god avkastning under lång tid och det är många som pekar på de här. Hög tillväxt i den nischen. Nu pratar jag inte bettingbolagen utan liksom spelutvecklarna. Är det inte svårt att navigera där bland dem? Är det inte lätt att det blir alldeles för höga men de har ju varit väldigt hype, typ THQ Nordic är ju ett sånt ja. bolag, man hör nämnas var och varannan dag som en favoritaktie för väldigt ja, många. Ja. Just eh, THQ är, är faktiskt mitt enskilt största innehav då. Ja. Mm. Eller har blivit det, mm. ska vi säga. Tack <laughs> ja, Mycket ja. tack <laughs> Eh, och Där var jag med sen börsintroduktionen då på 20 kronor och nu är det 230-240 mm. mm. sånt där. Så det har varit en otrolig resa och Vingefors då som rattade här har jag stort förtroende för. Eh, det som jag gillar med THQ är att där har man en otrolig bredd. Mm. Alltså man, man står inte och är avhängig av ett eller ett par spel utan det är precis raka motsatsen i det här fallet. Om mm. vi tar G5 Entertainment till exempel som, som var väldigt beroende av, av ett fåtal titlar ja. eh, och gick som en raket och sen har gått avsevärt sämre senaste ett, mm. ett och ett halvt år. THQ har en helt annan stabilitet i den bemärkelsen mm. och det gillar jag. Då. Mm. Jag uppfattar också som att de har varit duktiga på att förvärva bolag men behålla någon slags decentraliserad modell också mm. i det här. Ja, just det. Man har ju också förvärvat med stor mm. framgång, mm. som det ser ut. då. Sen ska man väl alltid vara försiktig med allt för stora och för många förvärv. Mm. För man ska aldrig underskatta kulturella skillnader och öka komplex komplexitet Nej. i organisationen. Ja. Hittills ser det ut att gått bra? Men... Hittills ser det ut har gått mm. väldigt bra och ser ut som att man har köpt dem till väldigt låga mm. multiplar och låga värderingar. Mm. Och äh, att Lars då har en synnerligen god näsa för att hitta de här Mm. Men det är ju än en gång kassaflöde och likviditet. De har många ben att stå på och många typer av intäktsströmmar mm. som gör att de ändå kan liksom klara av att navigera i det där sammanhanget. Mm. Och, och De här tre portföljerna tillsammans utgör ju någon form av riskspridning i sig också i och med att du har olika strategier. i en... så Så är det. Så att jag, jag har ju då alla tre naturligtvis. För många räcker det att stanna vid ettan. Ja. De allra flesta som jag pratar med Tycker tvåan, är, är härlig för då drar man ofta jämförelsen med att skapa fram någon, någon vinst på trisslotter och så ser man de här pengarna komma skattade och klara från sitt ISK-konto. Undertiteln mm. eh, och, och på, under på den här boken är att Bli ekonomiskt oberoende. Då. Så Det är ett mål som många lockas av och då är, då är det en tilltalande tanke att ha en kontinuerlig eh, utdelning lön, kallar det vad vi vill då, mm. eh, från den här portföljen. Just. Och sen är man då intresserad som jag, eller som vi är, och de allra flesta som lyssnar på det här tror jag, eh, då är det klart att då vill man inte vara utan den här toppen. För, för det är där eh, den största spänningen mm. då, är. Och det som jag tycker är kul är att jag, jag har ju de separerade olika eh, då så att man kan jämföra eh, verkligen, och, och trycktesta de olika strategierna, vilken går bäst? Mm, smart. Mm. Men på tal om under titeln ekonomiskt oberoende. Det där känns som det är någonting som har vuxit väldigt mycket den senaste tiden. Att många verkligen strävar och är ganska seriösa i, sin, i sitt anspråk på att försöka bli mm -hmm. ekonomiskt oberoende. Eller har du upplevt att det har varit så hela tiden genom din aktiekarriär? Eller är det väldigt... Nej, men jag tror absolut det är en generationsfråga och ja. skifte där. Men generationen för mig var ju van att man skulle ta ett, ett tryggt jobb och där skulle man stanna livet ut och det var guldklocka och hela baletten. Eh, det har ju verkligen förändrats och eh, millen millennials nu eller vad vi ska ja. kalla det har ju en helt annan syn där man inte alls ser sig bekväm men kanske ens en fast anställning. Man vill vara fri. Man vill leva livet på sina villkor. Eh, och, och där krävs ju, alltså det är ju två element i ekonomiskt oberoende. Dels är det att någon form av ekonomisk säkerhet och inkomst på något sätt som gör att man kan leva det liv man vill. Och sen är det utgiftssidan. Mm. Det är ju den andra eh, sidan av begreppet. Ja. Vad är mina utgifter och kostnader? Och där kan man ju också får man ju välja en livsstil då eh, som kan funka i det begreppet. Ja. Och många väljer ju då att leva billigt för att kunna vara fri arbetsmässigt. Eh, Anna vill eh, leva ett mer glamoröst liv och dyrare liv och då, då kräver det en, mycket intäkter. Då kräver det mer ja. intäkter ja. då. Ja. Alltså, Jag tänker, det. Lite grann, det här kanske är lite cyniskt men om man tänker då exempelvis 4 regeln som många i den här så kallade FIRE-rörelsen går efter. Alltså, den har ju växt fram under år av en bra börs. Mm. Alltså, vi har ju haft en väldigt bra börs nu under många år. Det är ju egentligen då vi har sett det här växa fram. Vad händer om det här vänder? Med, är, det, är det lite... Som sagt, jag kanske låter cynisk, men är det lite naivt att tro att det här ska kunna fortsätta år efter år? Nej men Det kommer det inte att göra. Men, men många minns ju, nu är det över tio år sedan vi hade limen då, 2008. Som ju ändå blev, den var ju djup och allvarlig, verkligen. Men den, den var ju rätt snabbt övergången. Det, det återhämtade sig snabbt. Så att, det, är, det är bara för att gå tillbaka till där vi började då, Att mm. Många saknar det perspektivet och har inte varit med om det själv. Nej. Och så räknar man, jag just om, om vi tänker just 4 regeln då tycker man att det kanske är lite lågt räknat. Då. Så visst, Det är ju någon slags intäkt för att man har något slags skydd mot svängningar här. Som mm. börsen i genomsnitt ge, har gett betydligt mer de senaste åren. Men det är lite intressant i alla fall att den här rörelsen har växt fram just under de här goda börsåren, Nej, men och Där, där tycker börsåren. jag Man ska komma tillbaka till eh, min egen erfarenhet inom entreprenörslivet. då. Likviditeten är, är ju viktig. Är man Står man på gränsen och klarar sig precis på det här då, då är det, kan, du, kan det bli väldigt besvärligt, mm. inte minst om man är belånad. Då. Yeah. Yeah. Um, så det är otroligt viktigt att bygga upp en buffert. Yeah. Mm. Men samtidigt som uh, du skriver bok om ekonomiskt oberoende så har du intresserat dig också för pensionsfrågan. Yeah. Så att, uh, Vi ska väl bli pensionärer ändå, även om man är ekonomiskt oberoende? Och De hänger ihop då, uh, om man vill välja den livsstilen. Skulle jag säga. Yeah. Många som jag träffar uh, som egna företagare, är inte delaktiga i något stort tjänstepensionsavtal. till exempel. Många yngre som vi var inne på vill leva ett liv med fria tider, projektanställningar starta enmanskonsultbolag in och ut livet. kanske inte har någon nödvändigtvis fast tjänsteinkomst eh, överhuvudtaget. Utan Vilket, man hela, systemet det. Ja. Man har Vilket hela systemet bygger på. Vilket hela ja. systemet bygger på. Och Då kommer pensionsfrågan att bli mycket, mycket viktigare. Eh, för det jag tror alla kan vara överens om det är att det är svårt att överleva på bara en vanlig allmän pension eller inkomstpension, allmän pension, eh, PPM eh, eller premiepension. Eh, utan det vill till någonting mer. Är man i kollektivavtal eller arbetsgivare som, som är mer etablerade och större då har man ju normalt sett tjänstepension och de är också relativt goda skulle jag säga. Eh, den här pensions... Eh, Skräcken eller frustrationen som de allra flesta upplever är inte, är inte, är inte, behöver inte vara så för många. Tittar man i, på sin pensionsprognos i många fall så är den ganska hygglig. Mm. Och det vägs upp av tjänstepensionen? Mm. Den, den är ju en mycket stor och viktig del av det. Ja. Men för alla som är utanför det systemet, då är pensionsfrågan kolossalt mm. angelägen. Och oh man kan tänka säga att det är en växande del som kanske det är jag menar. utanför det? Det är så jag menar. Ja, och de behöver spara på egen hand, se till att bygga upp den här bufferten för att kunna hantera det. Bygga upp den här pengamaskinen. Och då tycker jag att då kan man starta en fjärde Depå, som man döper just till pension, rör ej. Ja. <laughs> I ja. eh, och, och Där kan man ju använda sig av, av de metoder som vi pratat om. Mm. Eh, där kanske indexkameran, alltså den mm. första basen i pyramiden, är den enklaste. Mm. Där man har en eh, överföring varje månad. Ja. Mm. Och är Det ingenting, för jag tänker det ingenting, kan man ju absolut göra, starta ett privat pensionssparande. Men måste man även jag tänker från offentligt håll tänka till lite grann eftersom vi har byggt ett system i Sverige som utgår från hur arbetsmarknaden har sett ut men kanske inte kommer se ut i framtiden? Vad tänker du om det? Ja, anledningen till att, att det är besvärligt för många med den allmänna pensionen det är det att vi envisas med att leva mycket längre. Alltså mm. det, det är ju, så är det. <gård> ja. um, och det är ju Den, dåliga smaken. <laughs> Den dåliga smaken! <laughs> och det är ju fantastiskt, såklart. Men, men, men sen pensionssystemet, det nya pensionssystemet kom till på 90-talet Det var ju efter hela bankkrisen och finanskrisen där. så har vi nu ur ett nationalekonomiskt perspektiv ett, ett bra system för det balanserar intäkter och, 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 och kostnader. Eller inbetalningar, utbetalningar, ska jag säga. Kanske. Till skillnad från flera andra länder där det byggs upp skuldberg som ingen vet hur de ska finansieras av stora europeiska länder och mm. USA. Och Det är ett jätteproblem. så Många länder tittar ju på det svenska mm. systemet med avund. Och tycker mm. att man har Och så löst sänker de pensionsåldern för att de vill vinna val. Ja. Men konsekvensen är ju då i det här balanserade systemet att om det är färre i arbetsför som ska försörja fler som ska få pension och man dessutom kommer ut i arbetslivet senare och vi har ökat genomsnittslivslängden sen pensionssystemet mm. etablerats med över tre år. Mm. Det är så 90-talet, det är ju fantastiska nyheter för allt utom pensionen då kan man säga. Mm. Då är det klart att då, då blir det konsekvenser. Då blir de månatliga utbetalningarna lägre. För att annars blir det inget balanserat system. Så ska man göra om systemet? Ja, kanske. Mm. Framförallt ska man upplysa om att ett kompletterande spar krävs. Mm. Om, om man inte har tjänstepensionen framför allt, men kanske även då. Kanske även då ja. mm. Och Det är definitivt frågor som vi lyfter också. Vi tror jättemycket på det här privata sparandet. Både privat spar men också privat pensionssparande. Mm. Uh, och, och sen om möjligt komplettera med tjänstepension. Mm. Det är otroligt mm. viktiga delar som komplement till den anmälda. Ja, precis. Och apropå det som vi pratade om nu, att det är många som står utanför om man kanske inte har en tjänstepension, framförallt inte har en kollektivavtalad tjänstepension för man jobbar på ett annat sätt i den här gig-ekonomin som det kallas, eh, så finns det ju ingen sparform idag som är låst. Alltså Du sa att man skulle döpa det här kontot till pension, rör ej. Det är ju inte alla som lyckas med Nej. det här. Inte Och det är den stora utmaningen här. Mm. Eh, det är exakt det. Eh, risken är ju då att man hittar den där snygga bilen eller mm. lyxsemestern eller eh, bröllopsfesten eller vad vet jag, så naggar man i kanten där. Mm. Det är den, st den stora utmaningen. Här. Mm. och Vi hade ju en sån tidigare, men togs sig bort avdrag ja. i och med att man tog bort avdragsrätten. Mm. Låt bli, säger vi. Låt bli får man skriva på kontot ja. och hoppas att Nagga man lyder sig själv. Ja. Ola, jättekul att ha dig här. Otroligt intressant att höra både din resa och även dina strategier kring investeringar. och Jag är övertygad om att ni lyssnare har fått med er massa matnyttiga tips. så att, Jättekul att ha dig här. Får jag lägga till en sak? Då? Absolut! Som jag tycker är viktig när det gäller pensionen. då mm. är att man ska börja med att gå in och titta på sin pensionsprognos till steg och Sen ska man försöka göra, förbättra förutsättningarna för att den ska växa till sig. Många är låsta i dyra fonder, dyra depåer och pensionsförsäkringsbolag. Det var det första steget som jag gjorde. Kan man spara 1-2 procent per år så gör det väldigt stor skillnad på lång sikt. Så är det verkligen. Ah. Gå in och jämför. Flytta pensionen. Och hoppas att man får flytta och att det inte kostar för mycket. Det är frågor som vi driver ja. mycket. <laughs> Också just för att det är som, precis som du säger, det går att, att, skapa, alltså det går att förbättra förutsättningarna ja. otroligt mycket genom att flytta där man får bra villkor. Ja. Och vill man läsa mer om dina tips så är boken Bli miljonär som pensionär tre, med tio steg som maxar din pension. Mm. Den, den ser ut som ett orange kuvert så man kan titta efter det. Ja, Den är ganska enkel <laughs> och sen kommer du med en uppdaterad eller ja, precis. Eh, den här aktieboken som vi pratade om ja. eh, som heter just Aktier har ja. satt väldigt stort intresse. Så den har tryckts många, flera gånger faktiskt och nu kommer det in en ny eh, omarbetad utgåva eh, med samma titel men lite annat omslag som då dessutom har lite bonuskapitel om the magic formula och en del annat som kan vara en strategi för att hitta aktier till eh, toppen på den här investeringspyramiden. Ja. Det låter spännande. Och Det här kommer senare under 2019? Efter sommaren. Efter sommaren. Perfekt. Då har vi någonting att se fram emot. Eller hur? Än en gång Ola, stort tack för att du kunde komma hit till Sparpodden. Kul att vara här. Tack. Tack. tack.